Elias skiter i allt. Hörru Oskar, har du hört något från Elias sen i fredags? Han har varit helt tyst i gruppchatten. Inte ens en tumme upp på bilderna jag la ut. Nej, faktiskt inte ett ljud. Jag är fortfarande rätt lack på honom om jag ska vara ärlig. Jag fattar verkligen inte hur han tänker ibland. Eller om han ens tänker alls. Men eller hur? Jag blir så trött. Vi hade ju bestämt sedan jättelänge att han skulle hjälpa till med flitten. Jag hade fixat mat, hyrt släpet och styrt upp allt. Och sen bara skylter han i att dyka upp. Det är så otroligt dålig stil. Ja, det är helt sjukt. Jag försökte ringa honom vid 11-tiden när vi började bära den där tunga soffan. Men han tryckte bort mitt samtal. Sen en timme senare ser man på hans story att han sitter och drar en bärs i solen på någon uteservering. Alltså jag kokade verkligen inombords när jag såg det. Skojar du? Satt han på en uteservering medan vi slet med pianot i trapporna? Fy fan vad taskigt. Han visste ju hur mycket jag stressade över det här och hur ont om tid vi hade innan jag skulle lämna tillbaka nycklarna. Man kan ju liksom inte lita på honom för 5 öre längre. Precis, det är det som är grejen. Det känns som att han bara ställer upp när det passar honom själv eller när han vill ha något av oss. Men så fort man ber om en liten tjänst så har han fullt upp eller så glömmer han helt plötsligt bort det. Det har verkligen blivit ett mönster det senaste året. Jo, verkligen. Kommer du ihåg förra månaden när han skulle köra oss till Arlanda? Då försov han sig också och vi fick kasta oss in i en dyr taxi i sista sekunden för att inte missa flyget. Han bad inte ens om ursäkt ordentligt efteråt. Han bara skrattade bort det. Nej, precis. Han är expert på att bara skämta bort allting. Äsch, det löste ju sig ju. Stressa inte så mycket, brukar han säga. Men det är ju inte det som är poängen. Det handlar om respekt för andras tid och att man faktiskt håller det man lovar. Jag börjar faktiskt tröttna på att alltid vara den som ställer upp. Jag förstår dig precis. Man känner sig nästan lite utnyttjad till slut. Jag menar, minns du när han var pank förra sommaren? Då swishade vi honom pengar för mat och hängde med honom varje dag för att han var deppig. Nu när allt flyter på för honom så verkar han ha glömt vilka som fanns där. Ja, det är det som gör mest ont faktiskt. Att han tar oss för givna. Jag funderade på att skriva ett argt sms till honom förut, men sen tänkte jag, nej, varför ska jag lägga min energi på det? Han märker väl förhoppningsvis själv när ingen hör av sig längre. Exakt. Jag känner ingen lust alls att ringa honom och låtsas som att allt är lugnt den här gången. Han får faktiskt kryta till korset och förklara sig. Om han ens bryr sig om vår vänskap så borde han fatta att han har klantat till det rejält. Håller med till 100%. Han behöver en rejäl tankeställare. Men vet du vad? Vi skiter i honom ikväll och fokuserar på oss istället. Ska vi dra och käka något riktigt schysst på stan? Jag bjuder, som plåster på såren för att du fick bära allt själv nästan. Men vad snällt av dig, Oskar. Det behöver jag verkligen för att pigna till. Jag pallar inte slösa en sekund till på att sitta här och irritera mig på Elias. Vi drar direkt. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Elias skiter i allt. Hörru Oskar, har du hört något från Elias sen i fredags? Han har varit helt tyst i gruppchatten. Inte ens en tumme upp på bilderna jag la ut. Nej, faktiskt inte ett ljud. Jag är fortfarande rätt lack på honom om jag ska vara ärlig. Jag fattar verkligen inte hur han tänker ibland. Eller om han ens tänker alls. Men eller hur? Jag blir så trött. Vi hade ju bestämt sedan jättelänge att han skulle hjälpa till med flitten. Jag hade fixat mat, hyrt släpet och styrt upp allt. Och sen bara skylter han i att dyka upp. Det är så otroligt dålig stil. Ja, det är helt sjukt. Jag försökte ringa honom vid 11-tiden när vi började bära den där tunga soffan. Men han tryckte bort mitt samtal. Sen en timme senare ser man på hans story att han sitter och drar en bärs i solen på någon uteservering. Alltså jag kokade verkligen inombords när jag såg det. Skojar du? Satt han på en uteservering medan vi slet med pianot i trapporna? Fy fan vad taskigt.
Han visste ju hur mycket jag stressade över det här och hur ont om tid vi hade innan jag skulle lämna tillbaka nycklarna. Man kan ju liksom inte lita på honom för 5 öre längre. Precis, det är det som är grejen. Det känns som att han bara ställer upp när det passar honom själv eller när han vill ha något av oss. Men så fort man ber om en liten tjänst så har han fullt upp eller så glömmer han helt plötsligt bort det. Det har verkligen blivit ett mönster det senaste året. Jo, verkligen. Kommer du ihåg förra månaden när han skulle köra oss till Arlanda? Då försov han sig också och vi fick kasta oss in i en dyr taxi i sista sekunden för att inte missa flyget. Han bad inte ens om ursäkt ordentligt efteråt. Han bara skrattade bort det. Nej, precis. Han är expert på att bara skämta bort allting. Äsch, det löste ju sig ju. Stressa inte så mycket, brukar han säga. Men det är ju inte det som är poängen. Det handlar om respekt för andras tid och att man faktiskt håller det man lovar. Jag börjar faktiskt tröttna på att alltid vara den som ställer upp. Jag förstår dig precis. Man känner sig nästan lite utnyttjad till slut. Jag menar, minns du när han var pank förra sommaren? Då swishade vi honom pengar för mat och hängde med honom varje dag för att han var deppig. Nu när allt flyter på för honom så verkar han ha glömt vilka som fanns där. Ja, det är det som gör mest ont faktiskt. Att han tar oss för givna. Jag funderade på att skriva ett argt sms till honom förut, men sen tänkte jag, nej, varför ska jag lägga min energi på det? Han märker väl förhoppningsvis själv när ingen hör av sig längre. Exakt. Jag känner ingen lust alls att ringa honom och låtsas som att allt är lugnt den här gången. Han får faktiskt kryta till korset och förklara sig. Om han ens bryr sig om vår vänskap så borde han fatta att han har klantat till det rejält. Håller med till 100%. Han behöver en rejäl tankeställare. Men vet du vad? Vi skiter i honom ikväll och fokuserar på oss istället. Ska vi dra och käka något riktigt schysst på stan? Jag bjuder, som plåster på såren för att du fick bära allt själv nästan. Men vad snällt av dig, Oskar. Det behöver jag verkligen för att pigna till. Jag pallar inte slösa en sekund till på att sitta här och irritera mig på Elias. Vi drar direkt. Innan ni lämnar oss idag vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen.